Hej på er! Jag vill bara göra en jättekort video för att jag precis hittade någonting som jag har tänkt på att jag vill ha en längre stund. Som ni alla vet så använder jag Patreon och jag har inte gjort det så länge, men det har varit några stycken som jag har stöttat där ett tag. Och den här Little Miss Sam dök upp bland såna här föreslagna personer. Då var jag tvungen att kolla vad det var för något, så jag började följa henne, tror jag väl att det är, med tanke på den här lilla ikonen. Och det slutade med att jag började ge $1 i månaden för att jag vill verkligen stödja den här personen som gör så mycket bra grejer. Och nyaste uppdateringen kom igår. Och då är det en moduppdatering som handlar om att få missfall och kunna göra abort. Och det tycker jag tror att jag hade en sån mod till Sims 3 och jag tror att jag använder den. Och jag gillar om de blir liksom ledsna när man gör sånt för att det är realistiskt. Ja, hon har gjort supermånga mods. Det här är ingen bra listning av modsarna, men ni ser hur många de är. Det var bara det jag ville visa med den fliken. Och som jag tidigare har visat i Annika-videos så har jag installerat den här modden som heter Social Activities. Som gör att man kan skicka olika simmar på tomten att åka och göra en massa olika grejer. Och alltså, ja, en sak som jag inte nämnde då, det var att de får faktiskt skills när de är iväg och gör saker. Och också kan de ju bygga relation med dem som de är iväg med, tror jag i alla fall, om inte jag har läst fel. Och deras motiv går också upp, liksom om de är på museet så har de roligt och socialt och sådär. Så att jag har inte provat den så jättemycket, men den verkar ju funka hittills i alla fall. Men till denna mod som jag precis har installerat. Jag har bara läst om den så länge. Jag har inte provat den ännu. Men jag vill ändå tipsa er om den ifall ni också vill ha den. Den här modden lägger till en chans eller risk för att man ska få missfall. Om man inte äter och sover ordentligt när man är gravid. Och sen annars också tror jag. Och det finns olika nivåer som man kan installera ifall man med olika risk då. Och det var svårt att veta vilken man skulle ta. Så jag tog version 3. som är middle. Och sen så kan man välja hur länge de ska vara ledsna efteråt. Och då tog jag 2 dagar. För jag tycker det räcker. Det är väl 2 dagar som man är ledsen ifall någon har dött. Liksom, tror jag i alla fall. Så att det, ja. Och här ser ni ju hur mycket, ja, hur stor risken är att det händer i alla fall. Jag har inte slagit på att man kan vara gravid när man är äldre. Men jag tror att man kan bli gravid strax innan man blir det. Så att den här risken kommer väl ändå, ja, att finnas som man säger. Sen så finns det triggering buffs. Det här har jag inte ens läst. Vad står det? Triggering, the following buffs can trigger the miscarriage chances as well and they will also multiply the chances. Så att om man är trött eller hungrig plantsim, vampyr som inte har druckit. Triggering buffs with a chance multiplier of 5 är om man är ännu tröttare, ännu hungrigare om man är plantsim och väldigt törstig som vampyr. After a miscarriage, the miscarriage chance is blocked for 7 days unless you delete all buffs. Så om man skyndar sig då och blir gravid igen så kan man ju gå igenom hela graviditeten utan risk då. Så det hade jag inte sett innan. Unless you delete all buffs, det vet inte jag hur man gör. Det kanske går med MC Command Center, jag vet inte. Sen finns det även den här. Miscarriage chance, optional death chance. With this add-on, it is possible for Sims who just had a miscarriage to die. Och den risken är ganska liten, men den finns. Och jag var tvungen att installera den. Så att ni vet, och den kommer vara installerad i mitt spel tills jag tar bort den. Men så,
Annikas familj kan bli drabbad, men det var därför jag inte ville sätta för hög risk, för att jag vill inte att det barn som vi går vidare med sen ska dö, men vi har ju tre ungar på oss. Så om någon av dem dör så går vi bara vidare på en annan. Vad hemskt det låter. Men jag tyckte i alla fall att det är jättekul att den här modden har kommit. För jag har i en annan utmaning som jag aldrig har postat någonting om, tror jag, men som jag hittade på, som var stenåldersutmaning. Där satt jag hela tiden och själv slog tärning om ifall man skulle få missfall eller inte, för på stenåldern fanns inga sjukhus och sådär. Så. Så nu slipper man det om man vill köra den utmaningen. Bra va? Länkar finns naturligtvis i beskrivningen, och tills nästa gång vi ses. Oj, vad många som redan har skrivit. Jag var lite sen på den här, känns det som. Ja, jag skulle bara säga att innan jag hann posta den här videon så dök det upp ytterligare en mod som jag bara måste ha. Från samma skapare. Alltså, hon är helt otrolig. Så om ni har Patreon och brukar ge till någon så borde ni ge till den här personen. Ja, bland andra, men definitivt. Det är alltså att man kan ringa efter en barnvakt som är en tonåring, och man ska kunna välja vilken tonåring man än vill. Det var hennes Patreon-sida för modden, och länkar alltså hit. Jag kommer länka hit, för varför inte? Men ni borde gå till Patreon-sidan för den här personen och följa den, för att det är mycket som är gratis, och man vill ha de här uppdateringarna. Jag säger bara det. Här står det ju massor med text, men det står i princip: You can choose any sim with a mind. Jag undrar vad de betyder. Vadå? Vadå? Har hon ett mind? I don't know. Men den här också. Så det var allt jag hade att säga. Nu ska jag redigera den här och ladda upp videon innan det kommer fler mods från den här fantastiska personen, så att jag måste göra om det igen. Ja, ha det bra så länge. Hej då!